I varje svensks hjärta finns en särskild avdelning och på dörren in dit står det John Bauer. Sagotecknaren från Jönköping. Hans tomtar och troll, de är odödliga. Målade runt sekelskiftet. Trollen de såg han överallt i skogarna runt Jönköping och i Grännabygden. Han mötte nyfikna, vänliga troll. Det finns inget skrämmande eller farligt över dem. Undrande finns de där i skogen och vill nyfiket men avvaktande veta mer om människornas seder och bruk. John Bauer gick ett mycket tragiskt öde till mötes tillsammans med sin familj. Året var 1918. Familjen ska flytta till Stockholm, det är sen höst. På vagnen sitter Esther Bauer, sonen Putte 4 år, en jungfru som ska arbeta i familjen. Och vagnen, den körs av 19-årige drängen David Helgesson. John Bauer cyklar bredvid. När man tittar på hans bilder, de är som små vackra juveler eller smycken. Och man känner att han har gjort det med en äkta innerlighet. Han tittade ju på den etablerade konstriktningen. Han höll sig till det etablerade. De som tillhörde en generation längre, äldre än honom själv. De var hans lärare, de var de framstående konstnärerna med rötter i Konstnärsförbundet som... Carl Larsson till exempel såg han mycket upp till och beundrade. Helena Grenius är intendent på Länsmuseet i Jönköping. Hon är ansvarig för den permanentutställning om John Bauer som finns där. Och kronjuvelen i Bauer-samlingen, det är Sagoprinsessan från 1905. Målningen bär tydliga spår av hans älskade hustru Ester Elkvist. Ett nationalromantiskt porträtt. Det vita markerade andliga, materian det röda som är fast förankrat i jorden. Verket är klart påverkat av Carl Larsson. Och Carl Larsson uppskattar väldigt mycket John Bauer också. Såg honom som en värd efterföljare till honom. Men det var naturligtvis ett dilemma för honom. Just det här att han var mån om att vara välartad, väluppfostrad. Han var inte opposition vare sig mot sin pappa eller... De etablerade äldre konstnärerna. Men Bauer är i flera avseenden på väg att bryta upp. Resan till Stockholm, som inleds från sommarhuset utanför Gränna, ska bli inledningen till en ny epok. Paret ska skiljas och han har dessutom tröttnat på sina tomtar och troll. Han söker nya vägar för sin konst, men ödet vill annorlunda. Snöbärsbusken här, det är nästan det enda synliga beviset på att någon har bott här. Och här bodde alltså John Bauer med familj i början på 1900-talet. Villa Sjövik låg väldigt naturskönt här ute. Och här har han säkert hittat inspiration till flera av sina sagoteckningar. Det märkliga är alltså att Jönköpings kommun har låtit det här området förfalla och huset revs någon gång på 60-talet. Ja, det var ju en skandal. Och det var ju många Jönköpingsbor som också uppmärksammade detta. Att man var tvungen att ta tillvara då hans barndomshem. Det ser påvert ut och det vet jag att jag tänkte på det i höstas när jag hade en visning där nere. Att det är verkligen något som man skulle vilja ha en ny, mer omfattande informationstavla och ordningsställandet av miljön där. David Helgesson mindes den ödesdigra dagen i november 1918. Han är numera avliden, men jag intervjuade honom 1988 i samband med 70-årsdagen av stormen på Vättern då 24 människor omkom när ångaren Per Brahe gick i djupet med man och allt. John Bauer, hustrun Ester och sonen Putte var bland de omkomna. Ja, det var vid 4-tiden på eftermiddagen som jag åkte ner och hämtade dem. Och då var det frun och så pojken och jungfrun som satt sig på vagnen.
Och sen åkte vi som sagt då iväg till artist Hedberg här nere i Gränna. Men långt innan han körde familjen till hamnen i Gränna så hade han träffat John Bauer som ofta vandrade runt i Grännabygden. Ofta, men inte alltid, med ritblocket under armen. Jag minns så mycket väl när han var uppe en påskaften hos oss. Vi eldade påskel. Då tyckte han det var synd att inte han hade med sig så han kunde rita ut av det. Påskelen och oss. Trots uselt väder så ger sig ångaren Per Bra iväg. Båten är kraftigt överlastad. Det har blåst hela dagen, på kvällen är det full storm. Det märker man inte nere i maskinrummet. Här är varmt, ångmaskinen går för fullt. Men fartyget når aldrig Stockholm. I höjd med Hästholmen i Vättern, söder om Motala, kapsejsar fartyget. Dagen efter ringer kyrkklockorna i Gränna. Och Gränna Tidning, som kommer ut ytterligare en dag senare, har på första sidan bilden av 24 kors som markerar de omkomna. Jag skulle vilja ruska om honom så han blev lite mindre rädd och välanpassad. Det tror jag. Och verkligen... Lite mer uppkäftig och lite mer provokativ borde han ha varit. Våga mera. Mm. Det är, våga ta fram sin... Men han skrev ju också att han var ju deprimerad långa stunder och hade svårt att hitta sig själv riktigt. Och det är väl, han kände väl att det fanns en konflikt mellan att våga och det han är inombords. Och då är det naturligt att man kan bli tungsint periodvis. Och det var väl självförtroendet. Man skulle haft mer självförtroende. Kulturansvariga i Jönköpings kommun behöver också ruskas om. Förutom utställningen på Länsmuseet så finns det bara ett hotell i stan som heter John Bauer. Det ligger nära hans födelsehus, men i övrigt är det få eller ingen som påminns om att en av landets mest folkkära konstnärer kom just härifrån.